Om vi går vidare och tittar på överföring av användaruppgifter. De allra flesta har någon typ av skolregister. Och det kan vara allt ifrån ett Excel-ark upp till en av de stora leverantörernas ganska omfattande skolplattformar som har ett register med elever och lärare och annan personal och elevgrupper och de där bitarna. Det som uppgiften handlar om nu, det är ju att Skolverket känner ju inte till vilka elever och lärare som går i er skola. Och de känner inte heller till vem som går i vilken klass. Det här behöver ni föra över och det behöver man göra i ett särskilt format som Richard pratade om för en stund sedan, som bygger på en standard som heter SS12000. Även om den, beroende på vilket sätt man väljer, kommer se lite olika ut. Men det är ett fastställt format i alla fall som man behöver använda, oavsett om man använder Excel-fil eller någon av de automatiska metoderna. Och det gäller att överföra uppgifterna i det formatet. Det är väldigt få elev och skolpersonalregister som har det här inbyggt från början. Så att även här så behöver man ju ta fram en strategi för hur ska vi göra utifrån våra särskilda förutsättningar, utifrån den leverantör vi har eller det sätt vi gör. Och det finns lite olika sätt att göra det. Är man en liten skola och ganska okomplicerad så finns ju alltid möjligheten att manuellt överföra det här med en Excel-fil. Och där vet jag att Skolverket håller på och vidareutvecklar formatet i den Excel-filen. För den behöver man sätta sig in i, man behöver överföra uppgifterna man har, man behöver överföra dem på ett sätt som funkar i Excel-filen och sedan måste man testa och se att det kom fram på det sätt som man hade förväntat sig. Men manuell överföring, den kommer alltid att finnas. Jag tror också att jag kommer att göra så här i de projekten som jag driver, att innan vi slår på automatisk provisionering, även om det är det som vi har som mål, så kommer vi nog att laborera med våra data i Excel-ark på ett eller annat sätt innan vi fastställer exakt hur den automatiska provisioneringen kommer att gå till. Så att även i det sammanhanget kommer nog Excel-filen att fylla en funktion att just förstå sina egna data och hur den här transformationen och överföringen kommer att ske. Rent strategiskt måste man ju dock välja. Ska vi välja att fortsätta med manuell överföring eller med automatisk överföring? Och nu har ju verifieringstester för provisionering kommit igång. Så att vi kommer att lära oss mer av hur det här kommer att gå till. Jag hjälpte ju den här försöksskolan att komma över, men vi fick inte att fungera hela flödet från skolregistret in i provplattformen och det berodde på att vi inte kom åt alla data som fanns i det elev- och skolpersonalregister som vi använde. Så där pågår det mycket diskussioner med både T1 och IST som är leverantörer om hur det här kommer att se ut framöver. De håller på att ta fram stöd, både kunna få ut alla data som krävs och de har ju även egna provisioneringsmöjligheter som de kommer att erbjuda i sina plattformar efterhand. Så att där har man ju att välja mellan lite olika alternativ. Förutom om man ska ha automatiskt eller manuellt, om man ska vänta på att leverantörerna och de här skolregistren kommer lösa det här åt oss så att vi får en leverantör, en lösning att hålla rätt på. Eller om man ska komplettera med en provisioneringstjänst som gör det här arbetet utanför det skolregister som man har. Det finns några sådana tjänster idag. De som jag har jobbat med vad gäller provisioneringstjänst kommer ifrån Eventful och Unicum. Det finns fler. Det finns till exempel från sambruk om man är kommun så har man ju möjlighet också att använda EGIL-klienten som är en programvara som man använder, inte en tjänst alltså. Men mitt tips är ju där också att försöka att se till att när ni bestämmer för det sätt som ni ska lösa det här på att ni dessutom får hjälp med att översätta era data så att de kommer över snyggt och fint till provplattformen. Det ni dessutom behöver göra, det är ju att gå igenom och se att ni hanterar och bearbetar de här personuppgifterna på ett korrekt sätt.
Och ni kommer att överföra uppgifter om barn till Skolverket nu. Och det innebär ju att ett ganska stort ansvar läggs på er som huvudmän inför att uppgifterna skickas över dit. Ni behöver känna till vilka risker ni utsätter er för och de barn och den personal som ni för över. Och ni behöver dessutom göra en konsekvensutredning av att ni nu kompletterar elev- och skolpersonalregistret med ytterligare en komponent, en provisioneringstjänst. Så att om ni inte har gjort den typen av informationssäkerhetsanalys, om ni inte har aktiverat era dataskyddsombud i den här frågan, så är det hög tid att göra det. De behöver vara med och hjälpa till så att det här görs på ett korrekt sätt. För att ni inte vill hamna i det är att det uppstår frågetecken i den här hanteringen, den här överföringen. Det kanske någon som har levt under ett hot har farit illa och det riktas misstankar åt ert håll. Ni vill inte hamna i den situationen. Så att om ni inte har gjort en genomlysning av er personuppgiftshantering i er organisation, så är det dags att göra det nu. Yes, är det värt att nämna här att DIGG tillsammans med IMY, Integritetsskyddsmyndigheten, har gjort ett ramverk för dataskydd och innovation, det vill säga utveckling. Ja, det finns bra hjälp att få, det gör det. Och det där är ett väldigt nytt ramverk också, det kommer väl i dagarna om jag minns. Ja. Så att det är väldigt nytt. Men det är just det där att utgå ifrån eleven, utgå ifrån läraren när ni jobbar med det här. Och i det här fallet, där, hur skyddar vi dem på bästa möjliga sätt? Och vilken hotsituation lever de i som vi vill skapa en trygghet runt omkring när de är hos oss? Så det är någonting att jobba med. Det har kommit en fråga också i chatten om EPPN. Ska vi ta den eller ska vi avvakta lite? Det är varför EPPN inte bör vara en e-postadress om man kan garantera att den är unik över tid. Det enda svar vi har fått är att det inte ska gå att koppla till en verklig person. Är det då GDPR som reglerar detta? Uppgiftsminimering. Man behöver inte ha uppgifter i klartext om personen, så då ska man inte det. Det är ungefär det som GDPR säger. Lite bryskt. Och eftersom det handlar om barn så är det särskilt skyddsvärd information. Så då ska man ta och anstränga sig lite extra för att just de här reglerna och rekommendationerna i GDPR är uppfyllda. Till exempel uppgiftsminimering. Man ska absolut inte bearbeta och överföra mer data än vad uppgiften kräver, säger ju en sån regel runt uppgiftsminimering. Och tanken med EPPN från början var ju också det att vi ska inte skicka personuppgifter i onödan. Man skulle kunna tänka sig att vi skickar ett personnummer istället. Det är många tjänster som gör på det sättet. Men redan från början kom vi fram till när vi ska försöka bygga in ett fullgott skydd för individer, särskilt de som är särskilt skyddsvärda uppgifter. Så att, men där behöver ju alla hjälpa till och dra sitt strå till stacken. Rent tekniskt funkar det att ha en e-postadress, men då har man missat vitsen med varför vi använder EPPN för inloggning. Och jag kan tänka mig att EPPN kommer att användas av flera tjänster i framtiden. UHRs nationella betygsdatabas är ett sådant exempel, men jag ser framför mig att fler kommer att inse att det är ganska bra faktiskt att försöka minimera informationen vid själva inloggningstillfället så gott det bara går. Och har man då en EPPN-lösning som kan användas till flera tjänster och att det är det som är framtiden, då bör man redan från början ha designat den säkert. Där det ska vara svårt att lista ut personen, för att risken är annars att själva spridningseffekten gör att det uppstår luckor i säkerhetsarbetet. Så att min starka rekommendation är att bygga det säkert från början. Även om det rent tekniskt säkert skulle gå att lösa på annat sätt. Och det finns inbyggt i systemen som ni har i den som kan användas.
Ni behöver inte använda e-post. Det finns andra värden som ni kan använda. Både i er Google-miljö, er Microsoft-miljö och ert skolregister så finns det identiteter som är genererade och som inte är kopplade till själva personuppgiften i klartext. Så bygg säkert från början. Nu kommer den. Nedlåsningsfaktorer. Jag tror att det är väldigt väl täckt i chatten. Just den här frågan. Mitt tips så här långt är ju att se till att programvaran distribueras och sedan tar ni och pausar den tills det kommer en konfigurationsfil från Skolverket som ni kan titta lite närmare på. Det är i alla fall det som på det sätt som jag kommer att göra i mina projekt. Och lägg tid på att inloggning och provisionering funkar. Kolla också att datorerna är korrekt licensierade och då menar jag Chromebooks framför allt och att alla datorer och alla digitala enheter ni har, att de är anslutna till en domän. Så att när man loggar in, när en elev till exempel loggar in på sin dator så loggar den in på ert nätverk, era servrar. Så att det inte är en lokal inloggning bara till datorn. Och då kommer det inte funka med inloggning till provplattformen, utan ni behöver en hel server och nätverksinfrastruktur som datorerna är anslutna till. Och korrekt licensierade Chromebooks behöver ni också om ni sitter på sådana. Annars kommer ni få problem med både inloggning och med nedlåsning av dem i ett senare skede. Så det är någonting som ni kan sätta igång med och inventera och se till att det är på det sättet. Jag vet att det finns ju en hel del datorer i reserv, dels förråd och annat ute i skolan också. Så ta och gör en genomgång av dem, gör en inventering av ert förråd, både av datorer och tillbehör. Se till att ni är väl rustade och att det inte är för långt från klassrummet till reservdelarna som ni har. För att det kan ju ställa till det. Det är alltid någon som glömmer det, grejer som slutar att funka och så vidare. Så gör en inventering av det som ni sitter med. Och om ni står inför att köpa upp nya tillbehör så kan det vara bra att känna till också att Bluetooth ska man inte använda i ett klassrum. Så har ni Bluetooth-anslutna tangentbord eller hörlurar, ersätt dem med något som är trådbundet eller använd Smart Connector på iPads. Här kan det finnas ett läge där ni kanske behöver uppgradera era iPads och de tangentbord som är anslutna till dem. När det gäller Bluetooth, det finns mycket spännande digitalt bus man kan göra med det om man är elev också. Förstöra för varandra. Så se över lite grann. Passa på att se över hur ni är rustade när det gäller de sakerna är mitt tips. Vi går vidare. Använder-ID för alla som ska logga in. EPPN, ska vi kika på den då? Jag har nämnt ganska mycket om den. Alltså själva tanken bakom EPPN från början är att undvika att använda personuppgifter i klartext när man loggar in i provplattformen. Sen så behöver man ju fundera på hur ska det här skapas? Och det är oftast någonting man ger till en leverantör om man inte sitter med egen IT-kompetens som kan gör de här sakerna. Jag har sett en 5, 6, 7 olika sätt som där EPPN kan skapas på beroende på vilken miljö man sitter i och ja, vad man föredrar i sin organisation. Små organisationer, de brukar säga nej, men vi skapar det manuellt. Så har man en hyfsat manuell rutin för det. Man lägger till det som ett fält i användarkatalogen. Och sedan ser man till att det läggs till också när man provisionerar, oftast med Excel-fil, så att man har en ganska manuell hantering av det här. Så har man för man ett register i sin användarkatalog över vem som har vilket EPPN. Och man tar och slumpar fram några siffror som man lägger då till som användar-ID som kommer att användas. Det som är viktigt där, det är givetvis att oavsett om det en manuell rutin eller en automatisk rutin, att man kopplar det till
on-off-boardingen, alltså när det börjar en ny elev, eller slutar en elev, eller börjar en lärare, eller slutar en lärare, att man i den rutinen hanterar behovet av att ha ett EPPN, om det är frågan om den saken. Det är ganska komplicerat att få till det automatiskt det här. Men min upplevelse är att det blir säkrare om man försöker att automatisera just EPPN-hanteringen. Och det har att göra med att manuella rutiner tenderar att bli kopplade till enskilda personer som kanske inte alltid är på plats på jobbet när rutinen behöver aktiveras, och så tappar man det lite på vägen. Och det var någon som sa det här med vad händer när någon på provdagen försöker komma åt provplattformen, just den personen inte kan logga in. Så kan det bero på att just en manuell rutin inte riktigt har funkat. Att personen började med den, fick aldrig ett EPPN, och man har inte heller en rutin där man verifierar saker och ting i god tid innan, utan nu blev det provdagen och just för den personen funkar det inte. Det kan vara rätt svårt att hitta den typen av fel orsaker i de felsituationerna, tror jag. Så har du möjlighet att automatisera det här, så gör det. Och i annat fall så behöver du ha väldigt god koll på dina manuella rutiner. Och som jag nämnde på slutet här, köper ni ändå en inloggningstjänst eller en provisioneringstjänst, se till att ni köper till EPPN-hanteringen i det paketet, plus support. Vi kan prata lite om support också. Ni kommer att behöva teknisk support, tror jag. För ni sätter upp en teknisk infrastruktur som innehåller många olika delar som måste funka ihop. Så att se över era supportavtal, tekniskt supportavtal som ni har. Och när ni köper till tjänster, om ni ser det behovet, se till att det ingår support och ett supportnummer som finns tillgängligt när ni behöver det. Det är väl ett tips i det här. De vägval som ni kommer att stå inför nu och som ni kommer att ha även senare i processen, det är ju att ni behöver träffas i er organisation mellan skola och IT och diskutera saker och ting när ni står inför, till exempel, nu behöver vi provisionera. Hur mycket av det ska vi göra själva och hur mycket ska vi ta hjälp externt? Det behöver ni prata ihop er om. Om ni ska göra det själva så innebär det att det är förmodligen en Excel-fil som ska skapas. Vem gör det? Vem får den arbetsuppgiften? Om det ska ta in hjälp externt, vem står för kostnaden och hur ska vi beställa det här? Manuellt arbete. Ibland kan det vara så att man är en liten verksamhet. Man kanske bara har ett fåtal klasser och man känner i princip alla som går i den skolan. Då kan det vara läge att man har manuella rutiner, att man bygger in de rutinerna i annat som man också gör. Men ganska snabbt så tjänar man på att automatisera vissa steg i alla fall, även med erfarenhet. Men man kanske börjar med en hög grad av manuell hantering och successivt går över till automatisering. Och det där är också någonting som ni kommer att stöta på i olika faser i ert arbete här. Om ni ska få ekonomi i det här så behöver ni också hålla koll på vad av det här är DNP specifikt. Och hela tiden eftersträva att alla investeringar som man gör går att återanvända till andra saker. För det är ju först då egentligen man får bra ekonomi i det hela. Ett annat sätt är att gå ihop också flera stycken. Om man tillhör en friskolegrupp på något sätt, att ta kontakt med sina kollegor i de andra skolorna i gruppen. Eller kanske andra regionala skolor i närheten. Och se, kan vi få bättre priser och bättre villkor om vi går samman, får upp volymerna och pratar gemensamt med leverantörerna. För att oftast är det så att man köper samma saker. Ska vi ha egen teknisk support eller köpa in den externt? Den här har ju flera dimensioner, den frågan. Är man en liten skola? Är man en skola som är kanske en bit ifrån centralorterna, så har man ju en situation att hantera. Är man en liten skola och är man en bit ute på landsbygden, så brukar det ligga i sakens natur att man som lärare eller som annan personal får lösa väldigt mycket själv. Och att en del har liksom insett det där och byggt upp hela
sin skola och de arbetsuppgifterna som har funderat ut från att alla ska försöka klara sig själva så långt det bara går. I en större skola eller sitter man i en centralort så har man ju fler personer som kan dela på det här arbetet. Då kanske man till och med har specialiserat sig så pass mycket också att det finns en lokal teknisk support. Men det där behöver man se över och man behöver diskutera det här både i rektorsgrupper och i lärarkollektiven. Alltså vad kan vi förvänta oss av varandra och var kommer våran egen kunskap och kompetens att ha sina begränsningar där vi behöver kalla in någon annan som hjälper oss. Det där behöver man se över. För att återigen, den första personen som eleven vänder sig till när den behöver hjälp, det är alltid läraren. Så läraren kommer alltid att finnas med som en komponent i er tekniska support. Det är vad som händer när läraren inte räcker till som ni också behöver kika på då och ha det klart. Det jag brukar göra i mina projekt det är att när vi ändå är ute och mäter i skolorna att vi tar en diskussion om just vad skulle man kunna fixa själv? Behöver vi checklistor eller lite korta rutiner som vi kan dela med oss av? Gymnasiet brukar ha det lite bättre än grundskolan också en sån där grej när det gäller de här sakerna. Har man både gymnasium och grundskola kan vi lära oss av varandra. Och sen också där, vad behöver vi köpa in externt? Här är ytterligare någonting som kan driva kostnader. Men som ni ser, de här projekten tenderar att bli i viss mån beslutsprojekt och lite strategiska projekt. Så det gäller att ha bra beslutsmandat i dem och att man har rätt personer som kan hjälpa till att fatta rätt beslut i olika faser i själva införandet. Och det är inte ett tekniskt projekt, det är ett samarbetsprojekt det här. Det är också någonting. Ska vi köra sista? Där du pratar om webbutbildningarna, kräver tekniska förberedelser. Ni hörde att Richard sa det, nej, det krävs bara en e-postadress. Men jag tror så här att gå en utbildning utan att ha någonting att använda efteråt, då tappar man ganska snabbt det man har lärt sig på den här webbutbildningen. Så se till att de här aktiviteterna går hand i hand, att de går lite synkroniserade så att ni drar nytta av det ni lär er på webbutbildningarna genom att ha då en miljö som ni kan tillämpa kunskaperna på. Så att det här kommer att kräva tekniska förberedelser för er. Alltså snabba på teknikarbetet. Även där ytterligare en anledning att göra det. Det rekommenderas starkt att alla får utbildning i provplattformen som någonsin kommer i kontakt med den där. Ni kan inte utgå ifrån att alla intuitivt kommer förstå vad som behöver göras på provdagen om de aldrig har varit inne i den. Ge dem utbildning så att de kan koncentrera sig på att ge eleverna rätt stöd och finnas till hands i klassrummet och sprida trygghet till eleverna. Så vänta inte för länge med att få tekniken på plats utan se till att den gör det. Se till att ni har vassa beslutsforum som ni kan avhandla både strategiska, tekniska, ekonomiska och inköpsmässiga frågor runt omkring. För då kommer ni ha mer tid över till lärarna och mer tid över till eleverna och det kommer de att behöva.